fiskrens och spillprodukter på menyn? Eller vad kommer egentligen bli morgondagens mat? Och hur smakar den? På ett labb i Göteborg arbetar forskarna med att skapa framtidens mat av det som annars riskerar att slängas bort. Yeah. Still we don't have a perfect pie. It's a bit soft, but you can see the fiber. We can use raw material from different food processing industries, for example from plants and fish processing that otherwise will go to waste. Målet är att ta fram alternativa proteiner, ett komplement för oss i framtiden. Och dessa proteiner kommer från matindustrins biprodukter. To extract protein, we use water as a tool to selectively bind proteins to the water and then separate them from unwanted components such as the starch in this case, as Ella is demonstrating. I'm going to extract the protein from yellow peas. In the first step, we need the flour, and then we need add the water with 1:10 ratio. And now the protein dissolve in water completely. Efter att proteinet har löst upp i vatten behövs det separeras från fibrer och andra näringsämnen. Det gör man med hjälp av en centrifug. Det som återstår efter centrifugeringen är rent proteinpulver som man sedan häller i den här maskinen som kallas extruder. Here we can take the protein powder to this machine and subject it to high amount of pressure and heat, and by cooking we can transform it and recreate the texture that we have in meat, in chicken and fish. Proteinpulvret utsätts för högt tryck och värme. Det man vill är att försöka efterlikna samma konsistens som i kött, fågel och fisk. Men förutom konsistensen så måste det smaka bra också. Och där återstår en del jobb. I'm not trying to pan fry, but we produce with extruder, like a, to make a chicken sandwich. And then we'll taste it. How does it taste? It had a very good texture, a good bite, a good taste, but it needs some more work to taste like chicken. Our research result will provide easier access to foods that are more sustainable, healthier and hopefully tastier. Forskarnas mål är tydligt. Fler proteinkällor behövs och dessa måste vara attraktiva för konsumenterna. Men Mehdi har hopp inför framtiden. I think with our research, we can make it tastier than regular food in long term.